så nu är jag... Skrik! Okej, hon skrev. Hon skrev hej. Så nu är jag på level 20. Yippee! Jag är jätteglad nu eftersom att det var en tjej som bombade med SH. Jag ska visa vad hon heter. Hon. Det är hon som bombade med SH då. Tack så himla mycket att du bombade med SH. Ja. Det var så jag kom enkelt upp i level då. Men jag är på level 20 och jag är så himla glad. Tack alla som hjälpte mig då. Det var det jag tänkte säga på den här videon. Så hej då!